Hej och varmt välkommen till ännu ett avsnitt av Hudik People. Den här gången besöker vi Fräksta Hälsingegård i Näsviken som ligger strax utanför Hudiksvall. Förutom att de erbjuder ställplatser så kan man även hyra kajaker eller suppbrädor. Du kan boka konferenser eller varför inte slå till med ett bröllop. De har i alla fall fått strålande recensioner, särskilt för sin genuina miljö, högkvalitativa italienska mat och personlig service. Gäster beskriver det som en unik magisk upplevelse med smakrik mat och hemmagjord mozzarella, vilket ger ett högt helhetsbetyg. De har faktiskt fått 100% rekommendationer på Facebook och 9,6 i läge på booking.com. Maten beskrivs som yppersta klass med stark italiensk prägel. Många gäster prisar den hemmagjorda mozzarellan och det är antipasti som serveras. Gården är en varsamt och renoverad kulturhistoriskt intressant hälsingegård som erbjuder en lugn och naturlig skön miljö, ofta med tillgång till bastu och bad. Värdfamiljen beskrivs som entusiastisk, personlig och välkomnande, vilket skapar en familjär atmosfär. Restaurangen och boendet anses erbjuda mycket hög kvalitet i förhållande till priset. Sammanfattningsvis uppfattas Fräksta Hälsingegård som en pärla i Hälsingland. Perfekt för den som söker en unik mat- och boendeupplevelse nära naturen. Cirka 10 minuter från E4. Ja, men vi kollar väl runt lite, så häng med. Det är liksom, det är som att trussa i snö. Ja. Det blir sådär ljust. Åh, vilket fint!
Ja, vi måste ju säga att vi hade en himla tur med vädret, alltså himla fenomenerna. Alltså det var fin himmel nästan hela tiden när vi var här. Och så slutade det med norrsken på kvällen, ja, helt sagolikt. Alltså vilket underbart toppenställe. Ja, ni får ursäkta, det här blir en lång film, därför man kan ju inte sluta titta på allt det vackra som är här. Sen. Nej, ingen mer öl nu. Jag har bara folköl. Åh, det var varmt där. Ser ut som. Ja, det här är ju mycket bättre än när det är... Det är kanske en jävla ring under. Ja, en ring under, ja. Ja, då är det en ny dag. Då ska vi gå och käka frukost. Det är grovt, men ändå fint. Mm. Och inte var de så noga heller. De liksom bara klafsa ihop och pappa för 100 meter så gjorde vi det. Var ju på Engelsons också. Ja, precis. Men du skickade efter en jacka därifrån. Har du skickat efter? Ja, från Engelsson. Jag tänkte jag får börja med den. Lika mycket kort. Ja, ser du. Och där är det med. De har ju den här. Den är också lång. Den är jättefin. Men har de det på Engelsons? Mm. Vinröd och blå tror jag fanns. Jajamän. Och massa färger. Men en sån där vill jag ha. Ja, fast det är inte en sån jag skickar efter. Nej, Jag skickar efter en, ja. Står där nog precis lika hela tiden här. Hönan? Ja. Och stått där i 10 Ja, minuter den nu. där. Så ser den ut. Innan hon Ja, var men på. den var fin. Ja. Mm. Och så tog jag svart. Ja. Ja, tackar. Titta på hönan där ute. Hon står blickstilla och har gjort det i 10 minuter. Står där i kamp. Är det en liten? Ja, jag vet inte. Mamman till de här? Ja. Kanske håller koll på dem. Vill du ha frukost? Hon tycker det är skönt i solen. Ja. Ja. Åh herregud. Ni har
Lokalproducerad från LME till Delsbo. Hälsingefyr och Hälsingegård. Här har Grön gjort en fralla på nässelbröd. Oj, Bland annat i mjöl. Och sen är det vanligt bröd som hon är bakat då, som vi kan köra i brödrosten. Bregott ekologiskt. Sen har ni morötter som skivade med lite citronolja. Herrgårdsost, gurka. Kålrot har jag kört i ugnen med olivolja, salt och lite torkade örter. Sen är det mozzarella från Hälsinge Mejeri i Hudiksvall där vår vän Laurencio producerar. Och den har han har tagit över det som tidigare var Frägsta Mejeri. Som nu heter Hälsinge Mejeri. Sen är det fänkålssalami. Ricotta som han har gjort och blandat med lite chili. Så den är väldigt spännande. Jag rekommenderar att pröva den med någon av syfterna där. Blommorna från trädgården, blåbär från skogen och sen har vi hjortros som vi köpt då. Vi fick inga igår. Tomaterna har vi smaksatt med lite flingsalt och oregano och olivolja. Så att de får lite smak. Tomaterna är tyvärr inte riktigt smakligt. Men på så sätt har jag fått folk att äta. Sen är det kokta ägg à la coque, lite ananas och melon och kladdkaka som frun har bakat och en morotskaka. Men du, vi blir kvar här hela dagen. Vilken härlig. Sen har jag ju vatten här och kaffe. Tack så mycket. Fick ni lite norrsken på bild igår? Ja, verkligen. Jäklar vad fint det var. Till slut så gick jag hem då. Det var någon av er som var här. Ja, jag. Ja, du. Ja. Då hade jag jag hörde det här nere men sen gick jag hem och när jag stod där så var ju hela himlen var det. Ja, jättefint. Kanske det var så starka färger att jag inte något blått i ögat men Nej, men alltså, det var hur det rörde sig. Ja, när man öppnade såg ju direkt att det var norrsken. Ja. Det var riktigt fina bilder. Ja. Och där bakom mot er sida där var det ju röd. Det som man såg. Ja, den missade jag. Men där såg vi först när vi öppnade. Såg vi utåt till det hållet. Ja. Sen såg vi överallt. Ja, precis. Jätteroligt. Ja. Och de sa ju på, om man tittar på prognosen, Ja. typ 13% eller någonting. Ja. Så synligt och inte alls så starkt då. Nej. Det var ju... Ja, jättemycket. Jag brukar ha det här. Jag brukar springa med norrsken. Precis. Och då när de på Facebook som har lagt ut norrskensbilder. Jag tänkte jag måste gå ut och titta på. Wow. Det var jättemycket. Ja, snötter då. Och förutom jag mycket närproducerat, det är ju ganska bra. Hönorna har köpt på Lidl, eller äggen. Nej då. Tror du på det? Alltså nötter. Ja, så har vi alla nötter som finns. Vad fan är det slut på nötterna redan? En frukost. Och det är ett gott bröd. Varsågoda. Här var gott. Jaha. Mycket med. Det har inte tagit än. Jag ska ta det sen. Det fanns mycket man inte kunde ta för då skulle man inte få i sig allt. Nej. Äta långsamt och sakta. Långsamt och sakta. Lugnt. Slut på säsongen gick världslyxbröd. Det här kommer vi ju komma ihåg. Ja, verkligen. Var det den gula? Var det Ja, det där var god. Var det ananas? Nej, palsternacka. Palsternacka? Det fanns ananas också. Men det här var palsternacka med. Men då kanske vi ska ha det här lite grann Urö och det här lite grann som oktober. Firande. Eller sightseeing. Ja. Det skulle vara roligt att åka hit på sommaren. Ja, Och bada och... ja, paddla kajak. Jo, jag brukar berätta om gården och om oss som lever här idag då för att få en mer insikt i hur det är att vara på en sån här Hälsingegård då. Nu är ju ni från, är ni alla från Hälsingland? Ja, precis, så att ni kanske vet, men... Aldrig var det. Nej, men...
Men ofta så, även om man bor på en plats, det är lite som jag bodde i Rom. Nu visste jag mycket om turistiska grejer för att mamma var ju guide och reseledare. Så att då fick man, det var ett måste att man skulle veta då. Sen hade man släkt och kusiner och annat som kom ner. Och då var man alltid och besökte de här platserna då. Så att för oss har det varit naturligt att veta om sin egen. Men du har ju många romare som, vet att Colosseum står där. För att de har läst historieböckerna och åker förbi det. Men de har aldrig gått in i Colosseum. För att det står ju där, så att det kan man göra någon dag så att säga. Ja, precis. Ofta är det så att man kanske inte har så stor koll på vad historiskt tillbaka, vad det är som har hänt här då så att säga. Nej, precis. Precis. Och om man tittar på Hälsingland med Härjedalen och Jämtland så är de del av Norge ett antal århundraden. Och det här brukar jag säga skapar man är mellan norska gränsen som ligger egentligen vid bergen, men ändå så är man del av Norge och ändå här på svensk mark nästan så att säga. Så att det blir ju en lite ett speciellt sätt att leva på så att säga. Och jag brukar jämföra det med norra Italien där vi har österrikiska gränsen och de norra regionerna i Italien. Det enades ju för snart 100 år, eller mer än 100 år sedan då. Och det är ju fortfarande där väldigt påtagligt att när man kommer dit från Romtrakten och hälsar på eller går på en bar, man får sin kaffe så här, men det är inte så mycket mer så att säga. Och långt tillbaka var det till och med så att då stod det ju utanför på barerna: hundar och italienare är inte välkomna. Så det var lite sådär. Men här är det ju inte så, utan snarare tvärtom. Här har det ju skapats en stolthet i Hälsingland som jag tycker är påtaglig när man berättar om vad man gör och så vidare. Lite grann som Italien också, där man har den här grejen att husmödrarna gör sin pasta. Det är min pasta, den är bäst i världen så att säga. Man är stolt över det, man skryter gärna över det man gör. Så jag brukar säga att jantelagen har inte förankrat sig så starkt här i Hälsingland så att säga. Och bönderna här hade ju gott ställt med stora areal av mark och skog, och det här gjorde ju då att man hade, linet var väl också en av faktorerna som skapade rikedom då. Och det här gjorde ju att man blev sin egen adel, och man ville inte ha en adel här uppe då så att säga. Så att man satte ju gränsen vid Dalälven, och norr om Dalälven så har vi faktiskt inte herrgårdar eller slott, utan det är ju söder om det. Man tog ju från Svenska kyrkans sida en hjälp av danska kungen för att få till bönderna att betala skatten här då. Men det gick inte så bra. De installerade soldater i Faxehus i Söderhamn då. Men norrala och söderala bönderna, de var rejäla. De drog dit och sa att nu får ni dra härifrån. Jag vet inte hur de gjorde, men så det här har jag fått berättat av två arkeologer. Jag kommer inte ihåg om det är två eller en, men en arkeologiker och historiker som skriver på Facebook. Det är en Facebookgrupp som jag följer som pratar mycket om just den här trakten. Då. Så att det ringde en av de här killarna och så han började babbla på. Det gick inte att få stopp på honom. Så att det här fick jag försöka notera. Och det jag fick med mig har jag ju förmodligen fått rätt, för att många när jag berättar det, det stämmer ju. Så att och man bygger ju då de här träslotten som de kallas, grytbyggen och mycket mer, för att visa upp just ditt välstånd, så som adelsmännen gjorde med sina slott och annat då. Och att bygga en hälsingegård innebär ju ofta att man har ett tun, alltså en trädgård, och det omringas av husen. Närmast har vi ju den fyrbyggda Ystergården. Där har ni ju 4 hus som omringar hela tunet då. Och då får man ju den här typ slottsmiljön invändigt så att säga, som en innergård på ett slott så att säga. Och äldsta huset här är ju drängstugan. Det är ju den ute med Fräksta skrivet på taket. Och den är ju med från 1600-talet. Och genom att grannens gård ligger i stort sett ihop med den här, så kan man tänka sig att de någon gång i tiden delade upp den här, så att någon äldsta sonen brukar det ju vara som tog över, fick det här huset och lite mark till och började driva bondgårdar så att säga. Men sen blir det ju fast bostad för drängarna som egentligen inte fick komma in här i huset, utan de bodde där ute. Och under vintertid, det huset har ju inte dubbelfönster utan där är det ju enkelfönster. Och där kan ni tänka då, de hade en liten kamin i rummet, de eldade på, sen somnade de på natten, och när kaminen slocknade då blev det riktigt kallt då. Och Gustav Wård här, ser ni, han berättade för morfar hur det var att bo där ute och hur
hur det var det här med att komma in här i huset. Han sa det att när det blev för kallt, då fick han lov att flytta in. Och då fick de ligga här inne i det som var köket där vi har frukosten idag. Då. Men annars så var de inte tillåtna att komma in. Och Jonas Eriksson, som är känd som Jonke från Fräksta, som var i riksdagsman. Han berättade Gustav att han fick ju en dag komma in då och lyssna på radio. Det tyckte han var jättehäftigt, så att säga. Men annars så var det ju den här lite separationen då. Trots att man var ju schysst på ett sätt, för att man hade ju lön och man hade ju för pensionen och så. Så att det var ju en dräng som jobbade här. Han startade taxiverksamhet då. Han bodde här uppe då i trakterna. Så att det var ju ändå inte slavar på det sättet. Och vi har ju olika byggnader. Om vi tittar runt om i Hälsingland så finns det ju många hälsingegårdar med lite olika byggnadsstilar. Men standarden är ju den här med 2 fönster på gaveln, parstugan så att säga, med en västsalong inne där och det här matsal då, och en mittendel. Sen är det vissa som är längre, som den här till exempel, som har 2 extra rum längst bort då. Och vissa som är ännu längre och bredare. Vi har ju vissa som är med 3 fönster på gaveln. Men det mest vanliga är den här bredden, och det är ju på grund av att man tittade ju på kurvlinjerna, man gick med slagruta och kollade var energilinjerna passerade. Man ville ju inte att de skulle korsa i huset. Så att den här bredden ställde de husen på så att de undvek de här då, så att säga. Och det kan man ju se i dagens samhälle. Finns det ju feng shui som ni kanske har hört talas om, där man tittar då hur sängen ska stå. Där tittar man just på det här med energilinjerna faktiskt. Så att det är inget nytt, alltså det är inget som de har hittat på nytt, men det kommer ju från långt tillbaka. Och jag brukar ofta nämna, vi har haft katt ganska länge, de var ju en flitig katt på möss och så, men sen frågar man sig, den sover ju bara, den gör ju inget speciellt, och ibland kommer den och vill ha lite, får man klappa den lite grann då, när den vill dock, inte. Och det är ju så att katten har ju en förmåga att när vi klappar katten så laddar vi ner negativa energier från oss då som vi har laddat upp, och sen går katten och lägger sig i anslutning till någon kurvlinje eller någon plats där då laddar den ner sen. Så att de har en funktion de också. Någon ska köpa mat. Förutom att jaga möss då. Men Ja. Därför är det bonus som vill ha djur som klappar lite grann. Bort lite. Ja, precis. Jo, de har ju en stor hästar har också kända. Nu vet jag inte mycket om hästar, men jag vet att man har använt hästar också i terapier och speciellt då personer som har någon form av de här olika sjukdomarna som finns med, eller sjukdomarna, diagnoserna som de kallas. Där får man ju se hur, när man kommer nära till en häst. Hästen känner ju av det där, så att den till exempel. Det är mycket som vi i dagens samhälle har tappat. Genom att vi lever i det här moderna bruset hela tiden, och det har försvunnit väldigt mycket av, tyvärr, för att det är väldigt intressant. Ja, verkligen. Sen har vi då Gråhuset, och på tal om lite udda byggnader så är den här typen av hus med det här brutna taket och sadlat väldigt ovanlig här, och vi hittar den mer söderut i Hälsingland. Om man tittar vid Söderhamnstrakten, Bollnäs, även Palage som är en av världsarvsgårdarna, där har man ju en stor vit byggnad med det här brutna taket och 2 flyglar som kommer ner så här. Så att det gör ju, den vita färgen på ett hus blir ju att den sticker ut och markerar någonting speciellt på gården då. Och i Palage fall var det väl så att då blev det en av de största innan bröderna som byggde, Jon Lars, som ligger bara på någon kilometers avstånd, blev så avundsjuka på att hon hade den här jättegården där då, så byggde de ännu större då, den största i Hälsingland med 3 hela plan och 2 dubbla ingångar och allting då, så att säga. Så att det var... Men det här huset har som unikt, det är ju att det flyttades hit på sent 1700-tal och används mellan 1810 och 1860 av en kronolensman som är motsvarigheten till kronofogden, kan man säga. Och det är ju till en början också målat. Om ni tittar på nockens höjd på husen så ser ni att drängstugan har den lägsta höjden. Och det var en standard för den perioden, genom att de fick inte ha hus på landet som var högre än stadsbyggnaden. Annars hade de haft högre status än stadsborna. Så att där ville de sätta en gräns. Då. Men genom att den här då var statlig, användes av staten, så fick ju den bli högre än den andra. Då. Och man markerade statens närvaro med de här plåtkronorna som sitter längst upp på stupränderna. De kan ni se sen när ni går ut. Och färgen på det här huset var från början en ljus
nyans av grå kanske, inte helt vit tror jag. Men ljus färg, och det kan ni se om ni tittar på plankorna. Så ser ni att i höjd med de här fönsterna på övre planet, så ovanför det så har ni ju lite av färgen kvar. Men sen har den flagnat bort, och de här kärnvirkesplankorna har ju då stått obehandlade och reagerar olika på solbelysningen då. Så att norra fasaden blir väldigt ljus, den här är lite mörkare, och baksidan, det kanske ni såg igår när ni kom upp från bastun, att den är helt brun. Och det är ju för att kodan har trängt ut i kärnvirket och bränts av solen på sydsidan. Så då får man den här mörka effekten då. Och en annan intressant detalj på den här byggnaden är ju de här hållarna för rännan som är i gjutjärn. Och det är faktiskt unikt här för Fräksta. Och tidigare när folk frågade mig var de kom ifrån och så har jag inte kunnat svara. Men vår dotter pluggade i Prag en period, och då var jag nere där och då besökte och gick i centrum, och då fick jag se exakt samma upphängning som de här. Så att de här bönderna reste runt, kanske fick någon inspiration eller tog med sig och använde dem. Gården är byggd på ett litet berg eller en kulle, sten. Och tittar man generellt runt om så ser vi att de här hälsingegårdarna alltid ligger väldigt smart. Antingen en slänt så att inte något vatten stannar upp så att säga. De ligger aldrig i en dalgång så att säga. Och det här gör ju att då under husen har man ju snustort. Så att det är ingen problem med fukt eller så. Och det gjorde också att när morfar kom hit 1963, de köpte ju gården då, så hittade de under drängstugan, eller under gråhuset, en stor mängd med kartonger från Kronans tid. Och det här arrendekontraktet hittades där är från 1821. Och det skrevs för arrendatorn då som fick i uppgift att bygga det här stora huset för arrendet på gården. Och det står där hur högt man skulle bygga, och då använder man benämningen antalet knutar, alltså där stockarna möttes för att mäta höjd. Och här ser vi att det är ganska högt i tak för att vara Hälsingegård. Även dörrarna som är 1,90, det brukar de ju inte vara heller, utan man får ju ofta känslan att man får, speciellt du som är lång, kanske att man får huka sig lite när man kommer in. Men här får man verkligen inte det. Så här tog de till rejält redan från början. Sen om ni har möjlighet så kan ni gå upp på övre planet och titta, för att då kan ni mäta, då ser ni att det är minst 2 decimeter till upp till tak. Och då tänker man på det här med begränsningen, som den hade ju absolut inte, den fanns från början, för att till en början var huset byggt som drängstugan då, samma höjd på nocken och såna här låga fönster. Men någon granne har förmodligen byggt högre, och då tyckte de här, nej, då ska vi ännu högre. Ja. Så då la man på några fler varv med stockar och tog i rejält så att säga, så att det blev riktigt högt då. Riktigt högt. Så att man ser ju skorstenarna längs högvägen här när man åker på ganska bra avstånd så att säga. Så att det skulle verkligen sticka ut. Och det här är ju återkommande om vi tänker. I Italien har vi San Gimignano, vi har Bologna. De har ju sådana här torn som byggts. Och då, det högsta tornet visade att det var bäst, de rikaste och hade bäst status då. Så att, och idag är det väl skyskraporna och bilar och annat då. Men den där texten som det är skrivet med är ju en gammal text som är lite svårläst. Men vi hade besökare som var här från Malmö, och de var vana att läsa den typen av texter. Så de tog foton på den här och hjälpte oss att översätta. Så att de har fått renskrivet. Stora delar, det är någon del som de inte kunde läsa. Ja. De skrev ju väldigt vackert. Ja, det är så fint. Jag kommer ihåg när jag gick i grundskolan i Italien. Första perioden gick vi, då hade ju nunnor. De hade ju en piska. Så att du fick sitta och skriva bokstäverna, och blev det fel så fick du en liten piska på handen. Så att du var snabb på att lära dig så att säga. Skulle man få anmälan av hit och dit. Man kan inte ens barnen skriva sitt eget namn. Nej, det är ju... Man ser inte vad det står i alla fall. Det är väl det som är lite tragiskt om man tänker på tekniken. Om vi kan använda den på bra sätt så är det självklart suverän. Men det här med att inte... En grej som jag har funderat på, det är ju det att personligen om jag skriver en lista vad jag ska göra. Skriver en lista för hand med pennan. Så ser jag i ögonen vad jag gör. Hjärnan hänger med och jag använder handen för att skriva. Och ser texten medan den formas. Men det som är intressant är att när jag prickar av den här listan och drar ett streck så känner man en tillfredsställelse. Man har gjort det. Har du en på telefon, det är inte samma grej. Det blir inte samma grej. Där tappar du ju hela den här förmågan att skriva.
Alltså det är jättetråkigt. Ja. Men den här stoltheten som jag tycker att man känner här i Hälsingland, den är ju väldigt påtaglig, framförallt om man tittar på hur gårdarna underhålls. Och det har ju att göra med att man ofta äger skog och kan då få in investeringar, eller kan göra investeringar med de intäkterna man får av att sälja skog och marken som man kanske brukar själv eller arrenderar då, så att säga. Och den andra faktorn som jag tittar på som gör att man blir fascinerad, det är ju att de här familjerna har ju kvar gården i flera generationer i släkten. Och jag brukar ofta nämna Annika Ystergård som driver Sauro Galantgård efter Ystergården. Och hon är ju 17:e generationen på gården som driver vidare. Och Jakob Silén som driver café och pub i Järvsö. Hälsingegården i centrum, han är 15 generationen. Och hans fru också. Så har vi prästen i Forsa, hans fru, och han driver ju uppe i Harmånger som oss då, Hälsingegård med boende och så. Och där är ju också frun 16 generationen så att säga. Så att det är fantastiskt att se hur länge det är kvar. Här på Fräksta har vi haft lite olika ägare. Och vi ser här Erik Ersson som köper gården 1897 med sonen Jonas Eriksson i 5-årsåldern. Och sen har ni en bild på hustrun Ulrika då med sonen i handen. Och där har ni ju vägen som passerar framför drängstugan. Det var ju så att man åkte ju upp så här, passerade igenom. Och det gick ju bra på tiden när det var häst och vagn. Ja. Kanske till och med, det var ju trevligt. Då fick man ju lite socialt liv också. Stanna till för en kaffe och snacka lite och köra vidare då, så att säga. Sen blev det ju att vägen, när bilarna kom, att man då drog den här bakom då. Men det finns ju exempel under de här 13 åren vi har varit här, så har jag ju ofta åkt ner till Inälv i Södra Delen. Och där när man svänger in förut så åkte man faktiskt igenom en gård. Då hade de bredare mellan husen då. Men ändå det var en jädra trafik så att de tröttnade på det där, drog vägen baksidan då, så att säga. Och de här 2 bilderna är väldigt unika. De är tagna i början på 1900-talet i en period då man inte tog såna här bilder där man visar vardagen. Det som var mer vanligt är ju den här typen av bild. Där hela familjen står uppställd och uppklädd. Hästarna finns ju med för att det visar ju att man hade gott ställt om man hade bra häst som var arbetsredskapet. Idag är det väl traktorerna som Och Jonas som vi såg där i 5-årsåldern, här ser vi honom i 12-årsåldern håller i hästen då. Och sen ser ni ju hela gården då i bakgrunden med gråhusets ljusa färg. Stora huset är vi just nu och den byggnaden som tidigare gick ihop med ladugården. Och när ni kommer ner från ställplatsen så ser man ju den här gaven med det platta taket. Ser jättekonstigt ut, som en tillbyggnad. Men det är resterna från den byggnaden. Och det var en passage så att pigorna kunde ju ta sig från pigkammaren här ner till ladugården dagligen 2 gånger om dagen för att mjölka korna. Sen byggdes ju ladugården om så att man fick plats med 12 kor. Och i den ombyggnaden blev takstolarna väldigt långa och under en snörik vinter så brakade taket ihop då, 70-talet. Där beslöt morfar då att även den här byggnaden skadades då, så att då kapade han stockarna och lämnade kvar det här platta taket där uppe. Och hans dröm ända till han fyllde 98, det sa han ofta, det var att han ville återbygga ett tak där ovanpå, så att han hade fått ytterligare utrymmen då. Ja. Det räckte inte med det han hade. Och vi ser också sen en bild på Jonas här med Stina. Och Jonas har då tagit över gården från pappan och träffar Stina i Stockholm. Hon är dotter till en känd operasångerska. Och anledningen till att de träffas är att just Jonke från Fräksta, som han brukade kallas då, var riksdagsman. Så han åkte ner till parlamentet och jobbade där. Och kom tillbaka. Så att då träffades de och där blev det att de sen bodde här tills hennes mamma gick bort och lämnade ett arv. Och i det då köpte de då mer mark och skog. Och här på nästa kulle ligger Bedingersläktens hus som de hade byggt för att det skulle bli deras pensionsbostad. Så att dit flyttar de och säljer då själva fastigheten, jordbruksfastigheten Fräksta, till familjen Widegren från Hudiksvall. Och där tar de vidare till 1960 som bondgård. Och där går det i konkurs. Så att de 130 hektaren som Fräksta bestod av förut styckas av till bönderna som är aktiva här i trakten. Och det som blir kvar är 1 hektar runt husen. Så att man ser ju inte längre den här fastigheten som intressant. För att det finns inga intäkter att underhålla husen med. Inget jordbruk att kunna driva. Så att den står tom fram till 1963. Och där kom mina morföräldrar tillbaka till trakten. Morfar hade ju börjat sin karriär i Iggesund och jobbade där som pappersingenjör.
Och där gick ju mamma då, som är född här i trakten, i flickskola på Iggesund. Och sen flyttade de vidare till Västervik där mormor var väldigt aktiv med teater. Hon höll på väldigt mycket med teater. Och mamma gick där i sina tonår då. Och sen flyttade de vidare till Fridafors längre söderut. Och då var mamma myndig och flyttade ner till Italien och började Kanarieöarna först och sen Italien. Och jobbade som guide och reseledare och träffade där pappa då på baren där han drev då, tog emot turister och serverade kaffe och annat och någon macka, lekte enklare då så att säga, men ändå där träffades de då. Mormor och morfar, de bodde ju där då och hade ju väldigt långt upp hit där de hade ett sommarställe ute i skärgården som morfar hade köpt ute på Mössen. Morfar hade köpt det när han jobbade på Iggesund då. Och de kände när det började närma sig pension att det var lite jobbigt att köra så långt med de bilarna som fanns på den tiden såklart. Och började titta här i trakten om det fanns något som låg närmare då. Hittade den här gården, blev fascinerad av platsen och såg möjligheten för släkten att träffas här allihopa. Vi är ju 19 kusiner och vi kom upp från Italien, Frankrike, Schweiz och Saudiarabien där alla morbröder och var utspridda för jobb och så då. Så att varje år så kom vi hit och då spred man ut sig i drängstugan, i gråhuset hade vi en morbror byggt ett litet rum, det fanns ett rum såklart men delade upp det lite grann med en öppen spis och lite annat då. Så att varje familj hade någon liten plats då. Mormor och morfar bodde här i huset och här uppe i rummet som är mormor och morfars rum som vi kallar för det. Så bodde de ju och att ta sig upp för trappen, framförallt ner kommer ni se är ganska häftigt så att säga. Min fru tog en bild ner så här. Så då ser man verkligen, oj jäklar, det är ju brant alltså. Och bild ger en helt annan känsla. Så jag ska lägga ut den på webbsidan för att ibland får man ju de här förfrågningar och så kommer, har min pappa eller någon som är äldre som har lite svårt för trappor och då ska jag skicka med den bilden. Ja, det här har vi en trappa som kanske inte funkar då så att säga. Men de bodde ju i det här huset och mormors normer i att bo i ett hus var ju från herrgården när hon var liten längre söderut i Sverige och sen i Stockholm på Östermalmsvåningar. Så att hennes uppfattning om ett hus var ju inte som bönderna. Då byggde de ju en festsalong, den stod ju den stängd. Och sen eldade de i ett rum och det var ju stort men man använde ju inte alla ytor. De användes bara vid vissa tillfällen då. Även kakelugnarna till exempel på övre planet, de eldade man ju när man hade gäster. Det var inte så att man eldade varje dag i kakelugnen. Så att de bodde ju här uppe och värmde hela det här huset med direktverkande el. Vi hade 33 element, ett för varje fönster. Och på den tiden hade man sådana här gamla plåtelement som drar ungefär 4 kilowatt styck tror jag. Och 60-talets priser var ju bra så att det var ju billigt att installera och billigt att driva. Men på 80-talet steg priserna och det blev ju ohållbart genom att mormor ville ha 20 grader i hela huset, inte bara i en plats utan så att säga. Det gick ju 100 000 kilowatt per år i förbrukning. Och min morfar började då att agera som bönderna, stängde ner det där var det inte behövde vara varmt vissa tillfällen och så. Men det räckte ju inte till och det är min moster som Eva Bovin då som är första språkröret i Miljöpartiet och så. Hon har jobbat mycket som lärare när hon var yngre då. Men hon kom hit och bodde ju på övre delen här av Logen där hon hade renoverat med sin dåvarande man en lägenhet. Så att hon fanns nära dem och hon föreslog då att i det här svåra att få till det och kunna bo här med pensionen då, att hon skulle starta ett café, julmarknad och en kurs och konferens så att säga, som en liten kursgård. Och tack vare det så fick de in intäkter och kunde då bo kvar här. Men när morfar fyllde 98 så tyckte han då att den här trappen upp blev lite jobbig så att säga. Och då föreslog min moster att de skulle flytta över här till lägenheten på Logen. Där man kommer in från baksidan och inte har trappor då. Så att de flyttade dit och när morfar fyllde 100 då tyckte han att det var nog att bo så här och ville till ett äldreboende. Så att då flyttade de in till Hudiksvall och när morfar fyllde 101 år gammal, så drygt då, så dog han då. Och min mormor gick bort 2010, också 94, så att det var ju en ålder som man får hoppas att man fått lite sådana gener. Ja, jag tänkte säga det. Det brukar vara så. Ja. Så där kände min moster att hon hade gjort en stor insats att ha gården kvar i släkten genom att finnas här och hade då drivit det vidare i över 30 år.
Och där kände hon att det var dags för henne att titta på sin framtid och pension. Och skicka ut ett mejl och fråga om hon i släkten kunde tänka sig att ta det här vidare eller om hon skulle ut på öppna marknaden. Och jag fick det här mejlet i Rom där jag satt och la upp resor för turister som kom från många länder, men främst Sverige och Norge då. Och man la upp besök på vingårdar, olivoljeproducenter, hotellen skulle bokas, restauranger och guider och så vidare. Så att det var ju ett väldigt stort kontaktnät man fick, och ibland fick man åka ut och kolla upp så att ett hotell verkligen var vad de lovade så att säga. Och en restaurang, att den var okej, så att den erbjöd bra mat. För att jag hade väldigt kräsna grupper från Östermalms folk så att säga. Så att det var, de hade bra med pengar, men de betalade gärna för kvalitet så att säga. Så att de ville inte ha någon turistfälla eller så. Så att det var ju intressant att man kom ut och så, men det var ju många timmar framför en dataskärm. Och efter 15 år kände jag att jag ville göra något mer. Jag kände jag vill göra något som stimulerar mig så att säga. Och då ringde min moster och sa att jag vill gärna komma upp och titta på möjligheterna. Och tog med mig min yngsta bror som är kock. Och vi kom hit i februari 2011 och han tyckte att vi måste ta med fruarna också för att visa hur det ser ut här när det inte bara är somligt och varmt som det har varit flera gånger. Då. Så vi kom hit i februari och det var 1,5 meter snö, minus 20 en vecka. Med min moster besökte vi skolorna, fick se, jag vet ju hur skolan är från mina kusiner som har gått och som har alltid hört och så. Och jag tyckte det var spännande. Också min bror, och vi tog beslutet och kom hit i juni 2011. Och körde igång då med italienska. Min moster hade marknadsfört att vi skulle komma från Italien och komma med italienska köket på en hälsogård. Vilket blir en väldigt spännande blandning då. Absolut. Och det attraherar ju en hel del kunder. Många här runt Ellensjöarna från Stockholm har ju sommarsuger. Så att de fick ju höra om det här kom och sen spred sig vidare. Så att vi har ju haft en enorm spridning via folk som har varit här och nu också som ni bekräftar med ställplatserna som bara blev en grej. För att under pandemin kom det in 5-6 bilar. Jag hade ingenting. Så jag ställer här. Jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag gjorde ju ställplatsen efter det. Men sen blev det en svacka. Men i år, så från april kom första bilarna. Och det har ju varit stort sett fullbokat hela tiden. Och det är, som jag sa igår, det är ju lite kul för att det är ingenting vi gör. Okej då. Jo, platsen vet jag är fantastisk, men att vi är ju, de är ju där bakom på en äng. Vattnet får man gå ner till och så att man måste gå till toaletten. Det är en bit att gå så att säga. Så att det är inte superbekvämt på så sätt. Så jag tycker att, men det är väl, och sen så brukar en dag i somras var det fullt på platserna, så kom det en bil här uppe och jag såg han stanna till och sprang upp bara. Jag såg att han kom då. Jag sa att jag är fullt, men här nere kan du ställa dig, då har jag en kontakt i garaget om det fungerar. Kolla om det passar, annars så gör det inget så att säga. Han kom ner och så sa ja men det här är perfekt att stanna. Och så fixade jag till så här och sen sprang jag in och serverade då. Och när jag gjorde det sa han, du, vilken service. Vadå? Det var naturligt bara. Ja, men jag gjorde inget speciellt. Jag var bara uppe och sa att det finns en plats. Om det är sådär. Ja. Men det är väl vårt sätt att vara som är. Vi har den här vanan genom att vi har vuxit upp i Italien och mamma som guide och så. Att man, är det någon som tar man hand och så att det ligger väl i vårt DNA kan man väl säga. Ja, så att det är ingenting man gör tillgjort så att säga. Det kommer bara naturligt. Och det känner väl folk så att säga. Och det är väl då det blir bra. Ja, absolut. Nej, inte till konstnär. Ja. Nej, precis. Man tycker ändå om när man kommer med en husbil så vill man ju ha lite spartanskt lite grann sådär. Och det här var ju ypperligt, alltså det är med frukost och allting, alltså det är ju en upplevelse. Ja. Det är ju så fint avslut innan vi ställer in våra husbilar. Ja, just det. Så det var ju... Men som menar man har inte så långt att åka. Det är 2 mil drygt. Ja, precis. Och ändå kan det kännas som att man är någon annanstans. Ja, visst. Jag har ju hört väldigt mycket av företag som ska komma ut och äta eller så. Eller även som privatkund om man bor i Hudik så tycker man ändå att det här blir en utflykt. Och det är bara en kvart så att säga. Det är inte en större avstånd så att säga. Så att det, vi brukar säga att man behöver inte åka långt för att åka bort. Nej. Precis.
Nej, och så just som sagt då, vi sa igår när vi gick ner till bryggan och satte oss där och alltså det var ju, alltså man kan ju tycka att det är liksom ganska enkelt men det är väldigt rogivande att sitta liksom så här, titta solnedgången och allt det där. Det är ju liksom det vi behöver i vardagen som är så stressigt. Ja, exakt. Och den här platsen har ju också det här att det lugnet som är här, energierna som de har ju som sagt tänkt på hur de har ställt upp husen så att någonting är det. Lite grann om man tänker också kyrkorna med sina torn, de hade ju sin funktion på sin tid då, som man inte vet om idag då, men det finns alltid någon anledning och det här är ju det att de ligger ju som sagt alltid i gårdarna lite upphöjt eller lite och de gick väl och mätte på det där och det har väl säkert en positiv inverkan på oss så att det är tydligt hur folk kommer och säger wow, dels vackert så men vad lugnt och det är här och så så att det är jättemånga som säger det. Men i vilket fall så körde vi på i 2 år i början och vi hade väl en 5000 besökare per år vilket ganska bra beror på vad man jämför med. En stad så är det på 2 dagar har de så många besökare såklart. Men alltså, som vi ligger så belägna till skillnad till exempel från Nystergården som är vid 84 med en skylt kan du titta ett café. Här måste du hitta hit verkligen. Även om du ser skylten så ibland fattar ju inte folk vart det är så att säga. Och ibland har vi besökare från Stockholm som kommer och har sina släktingar eller vänner i Forsa. Ja men vi ska åka till Fräksta. Ja, vart ligger det? Det är lite kul det där. Ja. Jag visste inte riktigt vart det låg någonstans. Nej. Vi skulle åka in. Och vi såg dock att dra in intäkter för att få ut 4 löner det fick in. Det gick inte ihop så att säga. Genom att vi gjorde valet att ha en familjär business där vi gav den här tiden till att umgås på det här sättet med att berätta om gården, med att berätta om tallrikarna. Nu berättar jag kort om frukosten sådär, men när du har en tallrik framför dig med en antipasta och olika delar, då går vi in på detaljerna där och berättar om det. Och det ger ju en merkänsla av en måltid än att bara slapsa i sig något och tycka att det var gott. Men om en ost har en speciell smak, om jag meddelar det så då blir man ju nyfiken att känna på den smaken sen. Så att sådana detaljer tänkte vi på mer än att bara köra typ dagens lunch 100 gäster en dag. Och det har ju lett till att vi har skapat en ekonomi som gör att man överlever på gården, men att 4 personer kunde få ut lön, det såg vi att det gick inte ihop då. Så att där flyttade min bror och min svägerska till Göteborg där de hade vänner som kom upp från Rom och bor där idag då. Och vi körde vidare, jag och frun, och har då drivit det vidare i den kapacitet som vi kan hantera så att säga. Utan att, och vi har ju inte öppet för drop-in så att säga, även om på sommaren då kommer det ju husbilar eller folk som kommer in så, det säger vi ju inte nej till, men så vintertid och så, då vill vi gärna ha alltid bokning för att vi kanske inte har öppnat alls så att säga, om vi inte har någon folk. Och det har ju sina för- och nackdelar. Fördelen är ju att då orkar man ju driva det här, för att det är ju inte bara själva verksamheten så som det är allting annat runt omkring. Det är ju 100 000 grejer att göra varje dag så att säga. Så att det gäller att hitta en gräns så att säga. Och ibland så, jag har fortfarande svårt till det här att stanna upp. Frun sa det igår. Ja jäklar, jag känner mig trött idag. Ja, men du har ju inte stannat en sekund så att säga. Jag stod och högg ved och såga och greja och gör. Men vi låg ju sent ute och nu nästa vecka kommer det regn så jag ville få in all ved så att jag inte så kan jag avsluta det projektet klart. Ibland är det så att man vill ju avsluta något och inte ha det här, annars ligger hela tiden i hjärnan. Så. Och så finns det som du säger alltid någonting att göra när man har. Vare sig man bedriver eller om man bor på ett hus så har man alltid något att göra. Jo, självklart. Så att vi är idag i en fas i livet där barnen har flyttat ut. De kom ju med i början. Dottern var 10 och sonen var 14. Och min brors barn var lite yngre så att de kom in på Näsvikens skola här lokalt. Men sonen kom in skulle egentligen börja i gymnasiet men fick gå i 8 och 9 för att få in språket. Då. Sen gick han gymnasiet och klarade det. Var den som startade produktionen på dåvarande Fräksta mejeri och sen jobbat med lite annat, men hur det var så kände han att han ville flytta hem som han säger, så att han har flyttat tillbaka till Italien. Och dottern träffade en av volontärerna som vi har här på gården och han var från Frankrike så att hon bor i Frankrike. Så att, nu är det jag och frun kvar här då, så jag börjar fundera, vad ska vi göra när vi blir stora?
alla fina människor för att ni tittar. Glöm nu inte att trycka gilla, kommentera och